Jag snokar. Flashar fram mot B-banan. Ja. Ta mot B-banan, jag snokar. Mot banan. Banan. Det var någon av er. Det är så jävla sminkel jag har alltså. Åh, och titta på han. 500 IQ. Ja. Alltså, ja, titta alltså, på disappointment i hans ögon. Han har sig bara tomhet.